kör vi FTB idag då. Kolla vad jag har fått. Ja, du har samma svärd som jag har. Ja. Det är Lifesteal, Auto Repair 2, Sharpness, Reinforce 2. Mm. Det duger bra det. Det blir bra. Det blir bra det. Hur mycket tar den på folk då? Jag vet inte, det är lite olika. Det beror på vad det är för monster. Mm-hmm. Idag tänkte jag att vi skulle börja lite med ett... Vi ska så småningom, du kan också söka om du vill, söka på Quarry. Så småningom ska vi göra ett Quarry Plus. Mm. Det är lite smådyrt så att vi kommer inte hinna det idag, men vi kan hinna börja bygga grejerna för att kunna göra delarna. Ja. Vi behöver ett assembly table, och till att göra ett assembly table så måste vi ha lasrar. Men vi kan bygga ett assembly table sen. Mm. Jag har gjort ett nytt core, ska vi åka och titta på det så att det inte är fullt med vatten och sådär. Okej, men jag har ingen hink. Nej, men jag har. Åt mig? Mm. Okej. Okay. Men det var inte därför du ska ha en hink, för vi ska hämta lava också. Ja. För jag tänkte att vi skulle börja lite med sådana där leadstone energy cells. Bärbara batterier, typ energi som man kan bära med sig. Okej. Okay. Som man kan sätta upp bredvid cores och grejer sen i framtiden. Mm. Följ mig, du får sätta en waypoint själv sen. Ja. Yep. Dun, dun. Ser du mig? Jo. Bra, bra, bra. 300 meter till. Okej. Okay. Du åkte iväg en sväng. Ja, det laddas. Där borta ser jag något. Och ser ut lite som vi bodde i våran första FTB. Coolt. Gött, det är inget vatten i den. Nej, men det börjar bli lite. Jag har hittat lite guldbuskar. Jag tror vi har 5, 6, 7 guldbuskar nu. Ja, det är asbra. Vad är det där för buskar då? Mm, vet inte. Här är nog... Jag kan inte stå på den förstås. Aluminium är det här. Det här är iron ore. Ja, det är bra. Någon kan vi ta sen. Ja, jag hatar det här att man inte kan. Nej, vi har inte fixat det än. Så att man kan stå still i luften. Okej, jag står på den fast han dödar mig. Så. Mm. Döda ett monster där nu med ditt nya svärd. Vänta. Var är det monster då? Aj. 19! Det är asbra. Du får nog ganska mycket huvud också när man använder den där. Vadå? Jo, jag tror det. Det är massa vatten som är... Varför står det mining fatigue 3 på mig hela tiden? Det står på min. En gris! Jaha, det är den jävla grejen. Men du. Mm. På riktigt. Varför hoppar han över block? Jag vet faktiskt inte. Vill vi inte ha de här? Nej, eller... det är bara en massa färger, va? Buskarna kan vi ta sen. Ja, men varför? Vet inte. Jag blir så här, hallå. Ett Quarry Plus ska vi bygga av den anledningen till att... Ja, nu står den helt still för att vi går på jättedåliga solpaneler här uppe. Ja. Med ett Quarry Plus, då kommer det gå mycket, mycket snabbare. Man kan enchanta det så att det liksom... Eller, ja... Minar med Fortune eller med Silk Touch eller någonting. Mm. Fortune vore nice till exempel. Väldigt nice. Och vi hamnar vid såna här jädra system hela tiden. Ja. Jaha, spånar du in. Ska vi dra? Ja, men ska vi inte ta bort de här vattenpölarna? Vilka vattenpölar? Ja, där, det kan vi ta bort, för det kommer bli vatten. Det är ju lite överallt. Okej, då gör vi det då. Så. Var det någon mer? Ja, eller har du tagit bort dem? Nej, jag har inte tagit bort någon. Det var ju... Jag såg mer. Det kommer komma här under, ser jag. Här var det också. Spindel, spindel, spindel på väggen där. Säg vem som vackrast i världen är. Oh, nej, den mannen vill inte. Ja. Mm. Och det är så mycket sån här kvarts. Jag gillar dem. Se till om du ser någon lava. Sjö eller någonting. Lava sjö. Mm. Okej. Men där ska jag göra en waypoint här. Mm, ja. Vilket håll var hem nu då? Följ mig. Vad är det där för hus på toppen? Det är någon valpskott som har gjort någonting. Varför har han ett hus här? Vet inte, för att han har ett quarry här som är klart. Mhm. Okej. Vänta, jag ska bara göra en waypoint. Och det är en sån här ö där uppe. Mm. Ingenting vi behöver just nu.
Ibland. Mm. Så, vänta. Var tog du vägen? Jag står här. Nej. Query. Ibland. Mm. Så kan jag liksom flyga omkring och så landar jag. Åt fast skada. Inte alls, ja, fast jag kanske inte alls högt uppifrån. Nej, jag vet inte. Var det faktiskt. Kom nu då. Ja, jag kommer. Och han började hugga ner trät eller? Hur ska vi? Jag bara för mig att det har funnits en lavasjö här någonstans. Kan ha fel. Och här är också Karin. Ja. De hoppar över alla de där färgerna. Undrar om det är för att det tar som plats. Ser du mig? Ja. Där ser jag lava. Där, här kan vi köra. Fast det var inte så mycket. Men är det där? Ta det så länge. Han är förgiftad. Och stackaren. Tainted chicken. Aj! Ja. Så, jag är barmhärtig. Finns det en sån grimoj här någonstans? Eller? Ja, men det är ju... Det finns ju någon biom här, eller det är något sådär. Ja, men det finns ju närheten här. Ja, det gör det. Okej. Okay. Det är ju jättefarligt. Här, kom hit. Mm. Ska bara tömma ut vattnet. Nej, jag skulle tömma ut vattnet skulle jag göra. Oj. Okej, okay, här. Mm. Här får du en hink och så får du två sådana här. De här ska vi fylla med lava nu. De kan vara bra att ha hemma. Hur fyller jag dem där då? Bara sätta ut dem på backen. Där jag hör något. Kanske inte fem. Så mycket tid på natten. Aj. Nej, lite smådumt men... Jag har fortfarande ingen pilbåge. Jag vill ha en sån här hand sen. Vill du då? Jo, nej. Men det är ju smidigt att ha allt i ett. Ja. Eller? Inte? Jo, absolut. Den handen kan man göra massa nytt med nu. Ja, jag har sett det på UFO. Som jag inte kan... Ja, nu tar jag från den. Det var inte så bra. Okej, det var inte världens bästa lavasjö, men... Nu är det snart slut. Så sen när jag tar sönder den där så får jag med mig den med. Ja, jag är lite osäker. Det rymdes inte så mycket den. Men det står ju. Grejen är att jag testar med en här om det går. För annars måste man... Annars måste man ha... Nej, det gick inte. Man måste ha en wrench för fasen. Jag glömde det. Vadå, för att ta med oss dem? Ja. Bra tänkt där. Har du järn på dig? Nej. Har du inte? Nej, jag har såna iron ore berry. Om det duger. Hur mycket? En. Jag hämtar lite fort. Kan du fylla min där också? Ja. Så ska jag bara fixa en sån hammare då. Ska jag göra så att det blir dag också kanske? Ja. Fixar det vet du. Jag är lite rädd att det ska komma en creeper och förstöra för mig. Birkendorf är inne. Jag hoppas att han är okej med att det blir dag. Så att han inte är ute och dödar monster eller någonting. Så. Det vore ju dumt. Ja, det har vi ju förstört förut. Ja, precis. Hey. Skelett tycker jag inte är roliga. För de är ju smarta. När de börjar brinna, när det blir dag, då sticker ju de till under ett träd och så. Ja, de är jävla smarta. Disney. Nej, just det. Nej, just det. Jo, vi ska börja med det här med Quarry Plus och allt det där, så att det kommer bli asbäl. Och sen ska vi även börja med Leadstone Energy... Thermal expansion, jag vet inte vad det heter. Vart är du någonstans? Ursäkta. Nej, jag ser dig. Jag ser dig, jag ser dig. Nu ska jag se. Yeah. Är det sneak? Sneak höger. Döda! Ja, det var det. Så. Så. Va? Det behöver vi hemma, för vi ska göra någonting så småningom. Ni var lite mer, det där lila. Ni var lite mer ferrous ore, så ska vi göra någonting som heter magma dynamo. Aj! Oh!
Och det måste man ha invar, och för att göra invar måste man ha massa ferros, och det har vi inte så mycket. Nej, för det har jag skitit i varje gång jag varit och minat. Precis. Kolla den där ful... Det är såna här ormar. Är du här eller? Jag vet, gå inte nära där. Det är livsfarligt. Inte ens nära? Nej. Där, det är de livsfarliga? Det är någon tentakel här. Det kommer så lila grejer efter mig. Nu kommer de till dig. Oh shit! Bort till vårt gamla quarry, jag ska visa en sak. Okej. Okay. Okej. Okay. Men det följer ju med. Ja, men då får jag göra det då. Ja, så fort. Om man tänker om det dödar mig då. Ja, men det, då får det bli så. Det är en kista kvar här, hör du. Kista? Ja, jag vet. Skit i den. Här, hopp ner. Blom. Jag är lite rädd. Dong, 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 dong. Aha, här har du byggt in. Här har jag branchminat lite. Där, får se. Oj. Mm. Så att om du ska gå ut och mina någon gång så ta den här hammaren. Nu mår den inte så bra, men jag har satt repair på det sen. Den kommer må bra till slut. Så kan man bara gå in så här. Boom, boom, boom. Ja, det är skitsmidigt. Men han tar inte dört sådär. Nej, då får man ha en likadan fast spade. Ja, just det. Det måste vi göra än också. Ja. Yellowright vill jag ha. Du fick ingen ferrosor när du gjorde så då? Nej, jo, typ två stycken. Men så du vet, om du är ute och minar någon gång så... Ja. Hur har du gjort här då? Vadå? Här. Att inte ha tagit... Jag vet inte. Jag hugglar konstigt här. Mm-hmm. Okej, okay, nu drar vi hemåt då. Men jag skulle vilja ha en egen sån där hammare. Ja, men det är bara att vi gör, vet du. Ja. Det lär inte så dyrt. Nej, det är inte så svårt. Du kan göra din iron. Det behöver inte vara... Alumite om du inte vill. Eller något annat coolt. Fast det är fint. Det är ju fint. Vad var det vi gjorde i det där dyra materialet? Vad var det för verktyg vi gjorde då? En pickaxe va? Stil och någonting. Nej, det är nog den pickaxen vi har, ja. Förresten. Aha. Rideable. Aha, det är att man kan sätta ut facklor med den. Det tycker jag. Ska du göra några lasrar då? Det kommer gå åt massa diamanter nu. Men som sagt, jag var ute och mina i några minuter förut och fick bara 46 diamanter. Så att diamanter kan väl inte få tag i mer. Okej. Okay. Gör du 9 lasrar? Heter de bara så eller? Mm, de heter laser 15-16. Med S? Ja. Laser stavas med S. 15-16. Mm. Hur många sa du? Har vi obsidian förresten? Då har vi inte det. Inget. Inte i systemet. Har du tömt allt? Det kanske har det där uppe. Men vi var väl och hämtade lite sånt någon gång, eller? Fast det var inte mycket, vet jag. Mm-hmm. Nej, jag hittar inget. För det måste vara massor till det här ju. Det var ju dumt och klantigt. Det behöver du inte vinna lasrar med va? Nej. Jo. Ja, det gör det. Det behöver jag. Okej. Men jag vet vart det finns. Ska jag sticka och hämta? Ja, men jag kan hänga med dig. Mm. Det finns där borta, tror jag, det var hög ut den där minen där vi var också. Ja, men kör där då. Okej. Tror jag att det finns. Annars har vi med oss både... Ta med oss en... Där, vilken har gjort den? Här är den? Ja, jag satte ut den nu. Mm-hmm. Ingen dirt. Jag har en obsidian. Fasen var bra. Oj. Så, kör vi. Mm. Ding, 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 ding. För här nere i hörnet finns det ju, fast det är väl lava bakom. Ja, men vi kör här, får vi se. Oj. Oj.
Plinge, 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 tog. Går, kjupfölja på kolla lollan, lej. Okej. Är det här? Oh, nyx. Är det bra? Jag vet inte. Nu tar vi en liten paus och när vi kommer tillbaka då har vi huggit lite obsidian. Okej. Okay. Hej, hej. Hej, hej. Så där, nu är vi tillbaka. Hej, hej. Visste du förresten det här? Tänkte jag bara säga. Om vi bara bygger ett vanligt enchantment table här någonstans. Ja. Behöver inte göra en sån här auto. För om du bara högerklickar på den där med bara din hand. Bara min hand. Så plockar du ut levlar en i taget. Ja, jädrar du. Så här. Så. Nu är jag snart uppe i 30 liksom och så. Jag är 40. Ja. Så då, så vad gör man där? Så har man ett enchantment table här bredvid. Jaha. Hade vi någon sån här purple förresten? Ja, men vi hade ju till att göra en och så hade vi en halv till. Eller något. Eller kan man göra den här större, eller? Ja, det går ju hur stor som helst nästan. Den är ju nästan full nu. Vad fan, purple. Purple, purple. Vad är det den heter? Den. Man behöver 4 såna. Purple. Purple, för att göra en kristall. Okej. Okay. Det vore gott att bara testa. Där har vi 2. Funkar. Jag för mig att vi har fler här uppe någonstans. Ja, för det hittade vi nu var ute. En gång. Väldigt mycket magenta. Mm, luraren. Ja, precis. Jag blir lurad. Du har blivit lurad. Uh-huh. Vilken artist? Björn Rosenström. Ja, men du skulle inte säga. Nej. Sorry. Nej, inte jämmässigt. Jag har 4 stycken här. Okej, okay, jag har 2. Men då ska vi se bara vad vi behöver. Det vore kul att testa en sån. Jag har 6 nu. En guldblock. Har vi mer guld? Lite grann. För vi skulle behöva ett guldblock, ser du? Ja, men 1 kan vi göra. Det är helt okej. Nu, jag skulle nog kunna göra några mer såna här planter sen. Ferrosaur har vi 5 stycken här. Åh, oh, nice. Behöver vi mer quartz? Det behövs alltid, eller? Ja. Om vi ska göra sådana, fortsätta med de plantorna här eller om vi ska göra fler. Jag har gjort en vattenspridare. Har du gjort en vattenspridare? Ja. Okej, okay. Vad ska du den till? Vattna cropsen, är ni det? Aha. Ja. Hallå, hade du de där 4 på dig? Ja. För jag har 6 på mig nu. Lila? Göra... Ja. Då kan vi göra 2. Ja. Men det måste vara 2 guldblock. Jaha. Mm. Funkar med grå, funkar det, borde funka med svart. Fast vi måste ha en jädra massa redstone. Men det har vi nog. Ja, det har vi. Ja. Det har vi, det har vi, det har vi. Jag lägger in... Ursäkta. Ferrus-grejen där. Vad fasen. Oj, 31. Det var inte meningen. Jag tog nog all redstone i hela systemet. Det behöver du inte göra. Nej, jag lägger tillbaka den sen. Hur gör man de här nu då? Har du 2 guldblock? Nej, just det. Så var det. Mm, vad var det mer? Någon färg? Undrar om det funkar med svart. 9. Bum, bum, bum. Vad gör du? Redstone. Black redstone block. Ja. Får man göra så? Det vart ju 8 stycken. Då gör vi det. Uh-huh. Sådana black. Jag tror det var någonting man behövde som inte var. Vart det bara 54? Nu fattar jag ingenting. Ja. Jag kan ha gjort bort mig där. Uh-huh. Vi får se. Ja, ah, där är alla block.
Så, nej. Nu vart det så, bra. Nu har jag gjort. Ja, glowstone har vi det. Ja. Bra, då behöver vi bara två sådana också. Tog du alla? Nej, jag fixar det. Mm. Så. Då ska vi se här om det funkar då. Då behöver vi... då har vi nog allt förresten. Mm-hmm. Har vi något vanligt working table här nu? Men då duger inte det. Runt hörnet här. Kom. Mm. Ja, jag litar inte på den här riktigt. Det känns som att man tar grejer. Och... ja. Den där. Den där. Och så guldblocket här nere i vänstra hörnet tror jag. Nej, förresten. Det ska inte vara där. Det ska vara i mitten. Där. Kolla! Nej, jag ser inte. Ser du inte? Nej, guldblocket. Nu ser jag. Woo! Var ska de vara då? Ja, vi kan sätta dem här. Så, det är bara två stycken, men nu får vi XP. Om vi står här så får vi bara massa XP. Ja. Kan man stå här? Man får från båda, eller? Ja, du borde få från båda nu. Eller? Jo, men det tror jag. Ska man punta in dem där igen så kan man ta ut. Så kan vi bygga ut den där sen, tanken här sen. Ja. För att sen måste vi enchanta mycket sen när vi har det här Core Plus. Nämligen. Okej. Okay. Ja, just det. Mm. Jag fattar nu. Bra. Okej, men ska vi sätta igång med det vi ska göra, eller? Finns det någonting som heter auto-enchanter? Undrar vad det är. Det måste vi ta reda på. Okej, men nu gör jag lasrar. Nu gör du lasrar. Får det gjort någon gång? Ja, vi kommer inte hinna det idag och allting med det där. Men vi ska börja som sagt. Jag ska sätta ut buskarna. Buskarna. Så. 9 lasrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nu har jag gjort 9 lasrar. Fan, så var bra. Mm. Vad vill du att jag ska göra nu, mister? Nu kan du göra någonting om vi har råd. Wow, nu ska jag bara kolla vad de heter. Nej, inte jordgubbar. Mm. Vad heter nu de här nu då? Pipe. Conduct pipe. Gold. Kinesis pipe tror jag de heter. Jag söker på pipe. Hur ska den se ut? Längs cobblestone kinesis pipe. Ja, kinesis fast... Vad? Cobblestone finns det? Mm. Wooden kinesis. Ja, en sån wooden. Stone kinesis. Iron kinesis. Golden kinesis. Vilken ska du ha? Ja, har du råd att göra guld? Det behövs bara 9 stycken. Ja. Ja, jag har nog råd med det. Ja, men jag har guld då. Behöver jag bara 9 sådana rör? Eller vad sa du? 9 sådana, ja. Men jag får 8. Ja, jag vet. Nu, kära tittare, ska jag bara fråga om det är någon som har erfarenhet av en sån här. Harvester, planter och fertilizer och grejer, för att den hakar upp sig lite in. Så här blir det. Den fastnar så här hela tiden. Om det är någon som vet varför och vad man kan göra åt det. Hugga ner det här liksom, så kör den på. Men så kommer den fastna där igen sen. Ja, himla skummigt. Ja, värdelöst. Men jag ska göra ett assembly table ju. Varför säger du inget? Nej, jag vet inte. Jag gör mitt. Jag är klar. Nej. Vad ska jag göra nu då? Har vi mer guld? Lite. Bra, för jag måste göra några... Se vad det var. Iron. Finns inget jag kan göra? Jo.
Det är, ska vi se här. Eller hade vi inga mer ferros eller? Behöver man den nu? Nej, det var att jag... Jag vet inte hur vi ska få ner strömmen. Eftersom vi har solpaneler och vi är långt ner i källaren. Ja. Mm. Vi får dra massa kablar då. Ja, fast det har väl inte råd med sådana kablar, eller? Men du? Det är långt ner. Mm. Aha, det finns ingen ström. Jo. Nej, inte i ugnen. Oj. Det är nog natt. Jag kan gå upp och sova. Jag med. Men du behöver inte sova. Nej, men jag kom först. Jo, det måste du visst det. Ja, det måste jag visst det. Vilken dag för nu inne? Ja, det är han. Vi kan sätta upp laserna så fixar vi strömmen en annan dag. Okej. Ding, ding, ding. Vi har byggt ett rum här nere som vi ska ha alla grejer i. Satan, vi behöver en kista. Aj, aj, aj. Måste göra en elevator ner hit. Ja, det måste vi göra. Det har inte visat heller. De här. Elevators. Ding, ding, ding. Det kan inte vara att det är fullt någonstans då. Nej, jag har kollat det. Mm-hmm. Kom igen då. Kom igen, kom igen. Kommer du då? Ja, jag kommer. Yes. Här, kan du dra upp lasrarna? Här. Ja. Där, ser du vart det hugger? Ska jag bara trycka dit den där? Mm. Och sen... upp. Ovanför. Och ovanför. Och så en rad där och en rad där. Va? En rad här. Dunk. Och en rad där. Dunk. Så ja. Men kan de sitta på väggen? Jajamän. Jaha. Nu måste vi ge dem här ström. Så att du ska koppla dem där. Jag, alltså, se till om jag gör fel här nu. Men... Mm, jag lovar. Inte du, men... De där pipesen som du gjorde. Mm. På baksidan av dem. Men jag har ju bara 9. Ja, det är 9. Ja, men ska de inte gå ner eller något också? Herregud, han låter den där träffarmen. Ja, jag hör den. Så. Så. De måste ju få ström ifrån något. Till exempel en electrical engine som vi kan sätta. Mm. Men den måste ju få ström. Och det från, kan den få ström från en generator? Det kan den, va? Kan den säkert. Hur många minuter är det kvar av det här avsnittet? Det är 1:30. Ja, då hinner vi inte det. Nej. För det är frågan om vi ska göra det så länge eller om vi ska fixa strömmen på något annat sätt. Mm, den tål att tänkas på. Ja. För antingen så sätter vi en generator bara, men då går det åt massa kol. Eller så sätter vi en solpanel där uppe, men då måste vi dra ner kabel. Ja, men vi får göra det då. Jo, men då måste man ha sån här bra kabel. För att den där kopparkabel räcker ju inte långt. Nej, just det. Och de är snordyra, vad jag vet, i det här. Glasfiberkablarna, ja. Ja. Helt sjukt! Det var typ så här, jag kommer inte ihåg nu, men massa diamanter till typ ett rör. 4-5 diamanter eller något sånt. Till en länga. 8 diamanter till. Då får man några sådana här för mig. En gym dust. Mm, det var inte billigt det. Mm, hur går det för våra solpaneler då? Vi har inte så många bra än, eller? Nej. Några low. Har vi några low?
Vi behöver ju två såna där till varje. Det är 8. En low har vi. Till övers alltså. Just det, 4 diamanter till 9. Såna där. Och vi behöver... Okej då. Det var inte så dyrt som jag trodde. Ja, men vi behöver ganska många. Ja. Så det blir dyrt ändå. Mm, jag ska titta på hur vi ska lösa det på bästa sätt. Men varför är det så dyrt? Kan man undra. Ja, kan man. Sådär, då var avsnittet slut för idag. Vi hann med lite grann i alla fall. Ska se om vi kan ge ström till den där nere då. Ja. Så ska vi börja med att fixa upp ett Quarry Plus sen. Ja, och det, är massa, det blir häftigt. Alltså, det är massa mer man måste bygga. Det är ett, om du söker på Quarry Plus. Mm. Oj. Quarry. Mm. Så ser du bredvid det så finns det Pump Plus. Den måste vi ha också. Pump. Bredvid Quarry Pluset, om du bara söker på Quarry. Va? Quarry Plus. Ja. Pump Plus och en Enchant Mover näst längst till vänster. Den är dyr. Men den behöver vi också. Åh jädrar, vad grejer. Mm. Inte jättedyrt. Sen. Nej, det... Nej. Men det tar tid. Det där assembly tablet tar tid att göra de här jävla chipsen i. Ta sköta lång tid. Ja. Vi har bara 9 lasrar också. Ja. Men det löser vi. Men om man fyller i det som behövs och sen går härifrån. Vi har ju sådana nära här. Ja, men jag tror de här chansen är loadade så att jag tror det är bra. Ja, men det är de. Mm. Så att då det är bra. Står det på över natten eller så. Ja, precis. Vi fixar det. Tack för att ni tittade. Nu är det slut. Prenumerera, kommentera. Tumma upp för guds skull. Och kommentera som sagt också. Ja, och glöm inte guldtuben. Nej, men när det här avsnittet läggs ut så kanske det är för sent. Ja, just det. Ja. Men vi får se. Vi hörs och ses. Hej, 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 h